tillbaka för en ny video. Och jag blev så inspirerad av Linas booktag This the Season, så jag tänkte göra en själv. Frågorna har jag översatt i alla fall någorlunda bra till svenska, så jag kommer köra dem på svenska då. Men jag tycker vi kör igång. Så den första frågan är då, har du någon bok som är din favorit under vintern eller är din favorita vinterläsning? Och jag har i alla fall tre böcker som jag i alla fall relaterar till julen. Den första är A Christmas Carol av Charles Dickens. Jag har läst den en gång tidigare och ända sedan jag läste den har jag i alla fall känt ett behag av att vilja läsa den igen. Trots att jag inte har gjort det. Just för att det ändå är en klassiker och den tar ändå tid att ta sig igenom, så tycker jag verkligen om den. Den andra boken, eller i detta fall serie, är faktiskt Harry Potter. Jag tror att många kan relatera till det. Men ända sedan jag började läsa de illustrerade Harry Potter-utgåvorna så följde det ganska naturligt in att läsa dem under julen. Och sen dess så har jag känt ett väldigt stort behag av att faktiskt vilja läsa dem under julen. De är ju så magiska och underbara att det bara funkar perfekt att läsa under denna tid på året. Sen den sista som jag också tycker om att läsa under julen är faktiskt Joakim von Ankas liv. Det är det här ganska stora bruna albumet där man får följa med Joakim under hela hans resa från liten till ungdom och hur han samlar ihop hela sin rikedom. Jag har alltid tyckt om att läsa om Joakims liv. Jag har alltid tyckt om att läsa om det bättre än vad jag tycker om att läsa om Kalle Anka. Och på något sätt så jag köpte den samlingsvolymen, så har jag också känt en slags koppling till julen. Inte just för att boken utspelar sig under julen eller vintertid eller något sånt där, utan det är bara att den är så avkopplande på något vis. Det är inte komplicerat eller, men det är bara en vanlig serie och det är skönt att läsa sådana också, tycker jag. Andra frågan är, hitta en bok med blått på omslaget. Och nu så står jag tyvärr inte framför bokhyllan, så jag har faktiskt redan valt en bok. Jag hade faktiskt några blåa omslag i bokhyllan, men jag visste inte om jag skulle gå på en bok som jag hade läst eller en bok jag inte hade läst. Så jag valde att ta en bok som jag inte pratat om så mycket. Och det är State of Sorrow av Melinda Salisbury. Det här är faktiskt en bok som jag har fått i Fairy Loot. Och jag har då inte läst den här än. Men som ni ser så är den väldigt, väldigt fint blå precis över hela omslaget. Men det är egentligen en bok som jag inte kan prata så jättemycket om egentligen, för som sagt, jag har inte läst den och jag vet inte mycket om den heller. Men jag vill hoppas att jag kan läsa den snart. Tredje frågan är, hitta en bok som du skulle kunna sätta som stjärna på din julgran. Och återigen här så tänker jag på hur Lina gjorde. Hon hittade typ den perfekta boken Caraval, som bara omslaget såg ut som en strålande stjärna. Jag har tyvärr inte en sån bok som ser ut som en stjärna, men jag går lite på omslagen då. Jag hittar en bok som jag tycker väldigt, väldigt mycket om. Och det är ju självklart den här Five Novels av Charles Dickens. Jag kan inte nog sluta prata om det här omslaget. Jag bara älskar det. Också så tycker jag att bara det här omslaget också sprudlar av jul. Om att det är så här, med typ 1800-tal, lite gammalt, och London. Jag kopplar bara det till julen och tycker det är jättemysigt. Nackdelen dock med den här boken är att den är så otroligt stor. Den är väldigt, väldigt tung och jag tror att om jag skulle sätta den här som julstjärna på min gran så hade den mosat hela granen. Så om man bortser från tyngden på den här boken så tror jag att det skulle bli en perfekt julstjärna. För fjärde frågan så har väl jag fastnat lite i översättningen på den här. Det är säkert inte så svårt, men jag kommer faktiskt inte ihåg vad fictional
det heter på svenska. Det är jättedumt, det bara står helt still. Men ja, välj a fictional place som skulle vara perfekt för en julsemester eller då Christmas vacation. Och här så tänkte jag, och mina tankar gick direkt till Sagan om ringen för att jag älskar Sagan om ringen och jag försökte tänka ut en plats som hade varit mysig och spenderat tid på. Och mina tankar gick också direkt till typ Rivendale eller Avatnadal. Men sen kände jag att det är ju inte direkt vinter där, jag vet inte om det ens är vinter där någonsin. Och det skulle bara bli fel, så min nästa tanke blev ändå rätt självklar. Och vad hade inte en julsemester varit på Hogwarts? Eller Hogsmeade. Jag tror det har varit perfekt och jag hade jättegärna velat vara där under jul. Nästa fråga hör ju egentligen ihop med den förra. Och det är vilken karaktär skulle jag vilja ta med mig på den här resan. Och jag hade faktiskt lite svårt att tänka ut en karaktär. Men sen kom jag att tänka på Belle i Skönheten och odjuret. Jag tror vi hade passat ganska bra ihop. Det hade varit jättemysigt att utforska både Hogwarts och Hogsmeade tillsammans med henne. Och när vi bara känner för det så kan vi ta fram varsin bok och bara kanske sätta sig framför en brasa och läsa. Eller i ett litet fik och ta en honungsöl eller något liknande. Jag tror det hade varit jättemysigt. Nästa fråga är, nämn en bok som står på din önskelista. Och den här frågan hade jag ganska svårt att komma på en bok först. För om ni vet en av mina senare videos så gjorde jag min sista bokhaul för 2019. Men faktiskt bara igår så köpte jag 3 nya böcker. 3 böcker som jag velat ha ett tag. Så nu när jag har köpt dem så vet jag inte vilken bok som står på tur. Men jag kollade igenom min lista på Goodreads och kom faktiskt fram till att jag faktiskt skulle vilja ha Capturing the Devil av Carrie Maniscalco. Jag håller ju för tillfället på att läsa hennes serie och jag är ju på Hunting Prince Dracula, alltså andra boken. Tredje boken har jag redan hemma, men fjärde har jag inte, så det skulle faktiskt kunna vara en bok jag skulle kunna önska mig. Nu har vi kommit till sista frågan i den här taggen och det är vad som är min favoritdryck, favoritgodis eller film under julen. Om vi tar dryck först då så tänker jag direkt på antingen te eller julmust. Julmust är ju det som jag framförallt dricker under just vintertid eller julperioden, medan te kanske är något som jag dricker året runt. Men te är något som jag verkligen tycker om att läsa under vintern, just för att det är så kallt ute. Just för att man bara vill mysa upp sig med något varmt här inne. Om jag väljer te och julmust, lite beroende på om jag vill dricka kallt eller varmt. När vi kommer till ätbart eller typ godis så hade jag egentligen ganska svårt att välja, för det finns så mycket gott. Men om jag ska välja 2 där med, så är det ju typ, om jag självklart, julkolan och den, nu vet jag inte om jag uttalar rätt, men Raffaello. Jag kan visa förresten. Ja, men ni känner säkert igen dem. Det är de här. Typ vit choklad med kokos runt om och en liten nöt inuti. Jag tycker de är supergoda. Så det är väl favoriterna. Sen när vi kom till film så kände jag att jag har faktiskt inte koll på julfilmer nu för tiden. Utan jag kommer egentligen bara tänka på julfilmer som jag såg när jag var liten. Men även om det är filmer som jag såg när jag var liten så tycker jag fortfarande om att kolla på dem. Och den första är Jack Frost som är en väldigt mysig men också en lite sorglig film. Det handlar om en pojke vars pappa dör i en olycka. Men han återuppstår i pojkens typ snögubbe. Så hela filmen handlar om att om de umgås som snögubbe och son. Väldigt, väldigt rolig, mysig men också lite sorglig. Nästa film är också en som jag såg när jag var liten. Men det är också en som jag tycker väldigt mycket om fortfarande. Den kommer faktiskt i 3 delar och heter Santa Claus. På svenska så tror jag den heter Nu är det jul igen. Och handlar egentligen också där om en helt vanlig far och son. Men där pappan av någon anledning råkar döda tomten och få ta hans plats.
Så han blir istället tomten och får lära sig allt om vad en tomte ska göra och hur han ska bete sig och försöka få ut de här klapparna då innan jul. Jag tycker den är jättemysig, men jag tycker att den spårade lite i tredje filmen, men första och andra tycker jag är riktigt bra. Så det här var då allt för den här jultaggen. Jag tycker det var jättemysigt att göra den här. Och jag väljer faktiskt att ställa en av de här frågorna till er, för jag tyckte att den var riktigt mysig och jag hade jättegärna velat veta vad ni hade valt. Det är då den här frågan om vilken plats hade du velat spendera en julsemester på. Och vilken karaktär hade du velat ha med dig. Som sagt, det hade varit jättekul att veta, så glöm inte att rulla ner kommentarerna och skriv. Tryck jättegärna på gilla också och prenumerera om du inte har gjort det tidigare. Jag vet att det är många som tittar men inte prenumererar. Så vill du verkligen ha koll på mitt innehåll och vad jag lägger upp och se till så att du inte missar någonting, så prenumerera och tryck på notifikationsknappen, alltså den lilla ringklockan här nere. Ha det i alla fall så bra, god jul, så ses vi snart igen. Hejdå! We'll be right back.